Klart. Ett. Två. Kör. Har vi dem iväg invändigt ett. She's all that i andra spåret. Två Matsi till ledningen. Får på utsidan fyra Vikens Magic Dream. Galopp tre Charm. 12 pojke Toma. Vi har även haft markförlust för 5 Kelly Jam. I ledningen 2 Matsi. Vi har även haft markförlust för 8 Syran i Skräne. 2 Matsi får nu 7 See You in Trouble Mai. På utsidan, de kör om ledningen här upp mot 500 meters passeringen. Diskvalificerad häst nummer 8, Syrran i Skräne, Peter Strömberg, diskad 8. 7, See You in Trouble Mai, passerade första 500 på kilometertiden är 19,4. På gång framåt utvändigt 6, One of Us. 6, One of Us är uppe och känner på ledande 7, See You in Trouble Mai. Som tredje 2 Matsi. Ser sedan på innerspår som tredje häst 1 She's All That med som andra häst i andra spår 4 Vikens Magic Dream. På gång från kön 14 Hermes TM. 1000 meter har travats på en 20,0. Detta med 7 See You in Trouble Mai i ledningen på utsidan 6 One of Us. På gång framåt från kön 14 Hermes TM. Fortsatt som andra häst i andra spår. 4 Vikens Magic Dream. Gång från kön längre ner 11 Hit the Sky. Tittar vi på innerspår så ser vi som fjärde häst 9 Peperonata Dock. Framåt i kön längre ner 13 Bajaj. Med dig ledningen 7 See You in Trouble Mai. Har längden till utvändige 6 One of Us. Följer som tredje, det gör 2 Matsi. Det är ett par längders ledningen här in mot slutsvängen för Magnus Jakobsson tillsammans med 7 See You in Trouble Mai. Har lämnat 2 Matsi dryga längden bakom på gång från kön 11 Hit the Sky. 11 Hit the Sky på gång via tredje galopp mellan hästar 6 One of Us. En vidare spår 1, She's All That, in på upploppet 7, See You in Trouble Mai, jagas närmast utav 2 Matsi som närmar sig här sista biten in mot mål, invändigt 7, See You in Trouble Mai, här kommer 2 Matsi, sista biten in mot mål, det är 7, See You in Trouble Mai.